Så ska vi titta på konjugatregeln nu då. Konjugata, när den har samma första term och samma andra term. Alltså du har a där och du har a där och sen b där. Den som gör att de är konjugata när en av dem är positiv och en av dem är negativ. När det händer så får du bara multiplicera a med a så har du a upphöjt till 2 och sen multiplicera b med b. Så b upphöjt till 2 och sen minus emellan. Okej, ska vi titta på a nu då där? Så har vi x där med 4, multiplicerar med x, subtraherar med 4 i parenteser då. Då har vi x upphöjt till 4, till 2. Och sen subtraherar med 4 upphöjt till 2. Då förenklar vi x upphöjt till 2, subtraherar med 16. B, då har vi också x upphöjt till 2, subtraherar med 7 upphöjt till 2. Då har vi x upphöjt till 2, subtraherar med 49.